110 centimeter. Härligt. Den där behövde vi. Kolla vilken fin firre. Otroligt. Det här är en riktig madam. Där. Riktigt lång. Alltså. Tog på ett tailbete. Favoritbetet. Ja, han var på din först. Ja. Sen drog jag ett litet kast bredvid, precis bredvid där. Så small det. Kolla hur grov den är, vet du. Ja. Helt otroligt grov alltså. Oj, oj. Huvudet. Ja. Stort kopiöst. Lite trött.